Då är det 26 november nu tror jag. Och vi är på väg ut. Så jag har lite älg. Och vi har bara Leo med oss idag. Ja. Montera vårt hundkåpa på bilen. Det är dags att byta bil. Så det är lite svårt att få med sig undan. Så idag har vi bara med oss Leo. Och han är lite, ja, han är ju lämplig. Man får ju, han är duktig att få älgen att stå, men han hakar inte på så otroligt länge. Så jag tror att vi är nu bara 3 stycken idag tror jag som jagar. Så att det är lagom att man gör lite mindre knuffar med gamla veteran. Så det är jag får sitta fram idag. Hur är det, gubben? Va? Hur är det? Hej, gubben. Hur kan vi ta dem idag? Jaha. Ska vi ta dem idag? Det är 8 år nu. Och otroligt, otroligt många trevliga minnen tillsammans. Eller hur, gubben? Eller hur, gubben? Ja. Ja, det är så fint, ja. Det är så fint, ja. Thank you.
Duktig Leo. Duktig Leo. Duktig Leo. Jaha, nu kommer man få känna på hur det känns att köra fram älg i mörker också. Sköt den här kon nu för, på ståndskall för Leo. Och det gick ju bra. Det är sådär. När man minst anar det, då händer det.